allting också värt att tänka på. Hur är stenarna utformade? Är de vassa? Är de raka? Är de stora? Är de vad som helst? Hur de ska kunna påverka däcken, länkarmarna, diffarna, alltihopa. Skulle skrapa det i, gör det fritt och så vidare. Nej, det här är by far det roligaste jag har haft i skogen i hela mitt liv. Ja, välkomna tillbaka till Our Third Home. Denna filmen kommer att bli någonting utöver det vanliga, tror vi. Så detta vill ni absolut inte missa. Ja, men innan vi börjar med allt bus så ska vi först bara lämna in en shitload med filter till postombudet här. Tusen tack för allt ert stöd och att ni tror på våra prylar. Uppskattas. Ja, och här har vi prylar till Norge, Sverige och Tyskland. Ja, och vi har fått snö. Inte lite av det heller. Och idag ska vi göra någonting som är så jäkla utanför min comfort zone. Så jag sitter här nu och stressar lite. Men det ska bli kul. Vi börjar i Grand Cherokees. För det är här vi kommer att få alla grundkunskaper till att hantera och veta och känna faror och veta när man inte ska köra och så vidare. Alltihopa för att det här ska bli en lyckad resa och ett lyckat användande av data. Man vill ju inte skada henne. Nu är vi här och detta ska bli så jäkla kul. Ja, då är vi här tillsammans med Erik som äger detta stället, Offroad-skolan. Han ska berika oss med massa nyttig information. Ja, då önskar jag er välkomna till Offroad-skolan. Här på Offroad-skolan så lär vi ut hållbar terrängkörning. Det innebär att man ska lära sig köra utan att köra sönder marken, utan att köra sönder bilen och utan att köra sönder sig själv och passagerarna. Man ska spara på naturen när man är ute. Man ska inte förstöra den utan man ska helt enkelt lämna sina fotspår och försöka inte lämna någonting annat. Banan består av tidigare och nuvarande skogsbilsvägar, varav den äldsta finns med på kartor från 1700-talet. Det man ska tänka på idag, nu har det snöat och det var väldigt kallt i natt, det är att det kan vara väldigt halt. Det finns stenar under snön som kan vara hala så att man inte snubblar och trillar på dem. Innan vi sätter igång idag så är det lite saker man ska tänka på när man är ute och kör så här. Det första är rutorna. När vi kör i lite svårare situationer, när man kommer ut på lite sånt så ska man komma ihåg att rutorna ska antingen vara hela vägen uppe eller hela vägen nere. Och det är för att när det slår lite i bilen så ska man inte slå i kanten på rutan. Ja, smart. För då ska man slå i sidan eller ingenting alls. Mm. Det andra man ska tänka på är hur man håller i ratten. På körskolan lärde man sig det här. Yep. Mm. När vi kör i terrängen så håller vi tummarna utanför ratten. Just det. Det är väldigt viktigt. För att om man kör på en sten eller någonting sånt, även på grusväg eller så, om man kör ner i diket, så trycks hjulet bakåt och då snurrar ratten. Och då kan ekrarna komma i upp till 70 km i timmen. Aj, aj, aj. Ja. Och ekrarna är alltså de här. De delarna där, precis. Ja. Så då håller man tummarna utanför ratten. Vi kommer köra de här bilarna. Det är Jeep Grand Cherokee. De kallas i folkmun för ZJ eller ZG. Det är en V8 i denna som är den lila. Det ligger en 6 i den som är vit. De är båda automatväxlade. De har samma fördelningslåda. De är i princip samma bil förutom motorn. Och det faktumet att den här lila bilen har en 2-tums höjning medan den vita bilen är helt standard. Så, då har vi fått känna på lite försmak. Ja, så nu har ni fått köra bilarna med landsvägstryck i däcken.
Det gör att de ligger väldigt bra på vägen när man kör på landsväg. Men när man kör i terrängen så är det fruktansvärt skakigt och det kastar bilen fram och tillbaka. Och för att göra det lite lättare på både bilen och på sig själv och passagerarna så släpper vi ut lite luft ur däcken så vi sänker däcktrycket. Ja. Och i och med att de här bilarna har rätt hög profil på däcken, vilket är denna biten här, så kan man gå ner på de här bilarna till ungefär 1,6 bar, det är halva trycket. Och för att ni ska kunna se skillnaden så har jag här en bit trä som vi kommer köra över. Ja. Och ni kommer först få köra över den med fullt tryck i däcken. Och sen när vi har sänkt däcktrycket så kommer ni få köra över sänkt däcktryck och känna skillnaden. Ja. Om du stannar uppe på, när du är uppe på, så kan du se hur det ser ut när du kör med fullt däcktryck och med lågt däcktryck. Bara kör sakta här. Där. Snyggt! Kan du stanna lite som däcket formar sig efter underlaget. Så om du kör fram en liten bit. Så, för nästa äventyr så har vi minskat däcktrycket med hjälp av de här manometrarna och ventilerna ner till 1,5 bar i däcket då. Och det är ju inte så mycket. Men nu är det ju ett annat syfte. Nu ska vi ut och köra lite terräng. Nu är det bara Anneli kvar här och ska man lätta på trycket. Det är Anneli som jag kommer skicka ut sen och lätta på trycket på Berta när vi ska ut på de tuffa vägarna. Nu är Anneli igång med sänkt däcktryck. Nu ska hon ta och testa den här lilla klossen igen. Se hur bilen beter sig. Nu ser man resultatet av det sänkta däcktrycket. Det formar sig mer efter träklossen. Ja, och nu när vi är färdiga med de här grundläggande övningarna. Nu ska vi ut på nybörjarbanan. Ja! Ja, det här är så jäkla kul och det är så jäkla intressant och så mycket man inte känner till. Shit, alltså det gjorde du bra, älskling. Fy fan vad roligt. Ja, nu har vi fått vårt första seriösa hinder här av Erik. Jag var kanske inte den bästa guiden. Det var första gången. Vänta bara ska du få se tills jag guidar dig så kanske du tycker att du var jättebra sen. Kanske. Ja, Anneli hon får 7000 solar faktiskt som betyg. Hon gjorde ett fantastiskt jobb tillsammans med Erik och lotsade mig igenom den här banan. Ni ska bara snabbt få se hur den ser ut för det är inte alltid lätt. Och det är inte lätt på film heller att fatta. Men den är bra och ojämn och där är massa stenar som sticker upp lite här och var. Så att det är ingen lek. Här är ju liksom till exempel mellan två stenar. Här vill vi ha däcket emellan på den vita Cherokeen. Allting är också värt att tänka på. Hur är stenarna utformade? Är de vassa? Är de raka? Är de stora? Är de vad som helst? Hur de ska kunna påverka däcken, länkarmarna, diffarna, alltihopa. Skulle skrapa det i, gör det fritt och så vidare. Det här är by far det roligaste jag har haft i skogen i hela mitt liv. Det är så bra. Jag kan starkt rekommendera detta. Yes. Nu är det dags för nästa bana. Och då ska vi runda den stubben. Aha. Här är knepet att tröskeln på bilen är hög. Och det finns ett utrymme mellan bakhjulet och diffen. Så att om man tar in den under tröskeln på bilen så kan den gå under bakaxeln mellan bakhjulet och diffen. Jag trodde nog faktiskt att det skulle kännas ännu mer än vad det gjorde. Det känns ju oftast mer än vad det ser ut. Men det var faktiskt mest bara roligt.
Ja. Känns som klockan är 11 eller något på kvällen. Ja, men så är det. Nu har vi fikat med Erik och reflekterat lite över dagen. Nu ska vi ta och hoppa in i kära Berta. Vi hittade henne till sist ute i skogen. Vi hade glömt att sätta igång värmen i Berta. Som tur är så är det inte 10-11 minus som det var igår kväll. Utan att nu är det nog precis på nollan. Ja, alltså vi är så jäkla frösna idag. Vi har varit ute i över 6 timmar. Gott med lite varm soppa. Det blir lite varm soppa i husbilen denna gången. Då ska vi köra vidare en bit och sen kommer vi stanna vid nästa hinder. Och då ska ni få en riktig utmaning. En riktig utmaning nu. Här finns ett antal stenar som vi kommer köra över. Och det jag gör, det är att jag stannar alltid med en sten precis framför däcket när jag har det så här. För att om jag glömmer titta framför bilen när jag sätter mig i förarsätet och kör iväg, så känner jag stenen direkt och vet att antingen så kommer jag ihåg att jag visste det var den stenen, eller så är det så att då kommer jag ihåg att gå ut och titta. Här kommer ni få göra en övning som jag kallar för den pissande hunden. Oj, ja älskling, här har vi en utmaning du. Här är utmaningen att köra förbi de stenarna utan att köra på det trädet. Det vi kommer göra är att vi kommer köra upp över de stenarna. Backspegeln kommer precis gå förbi detta trädet. Och sen kör vi ner på andra sidan. Och då kommer taket här ungefär. Och när man gör det så lyfter bilen i bakhjulet. Med andra ord pissande hunden. Jag kommer guida er över.
Ah! Jag känner att jag är i luften. Det är läskigt. Och slicka backspegeln längs trädet. Ja, det var en lagom distans till backspegeln. Ja, jäklar vad coolt. Du lämnar stötfångaren där bak. Den har ramlat av. Jag kände det. Jag bara, fan. Ja, det börjar bra. Ja, detta här känns som att det blir den tuffaste etappen hittills. Det är ju liksom... Känns som det eskalerar hela tiden. Ja, men så är det. Ja, det är så jäkla kul det här och så jäkla bra arrangerat. Liksom anordnat med markerna. Att det successivt ökar hela tiden. Mm. Jag hade vi börjat med detta igår så hade jag åkt hem. Ja, då hade vi skitit ner oss och gråtit samtidigt. Japp. Minst. Ja, nu har vi nått fikastället. Nu blir det lite kaffe och reflektion. Ja, Erik. Vad tror du om våran bil nu då för Island? Har du något tips du skulle kunna ge oss vad vi skulle behöva göra för förbättringar eller? Ja, först och främst.
jag får säga det är en härlig husbil. Visst är det? Ja, det är det. Vi älskar den. Ja, men det finns lite grann i förberedelser som jag hade gjort inför Island. Det ena är lite skydd under. För att det finns alltid möjligheter att man slår i någonting och då vill man inte slå sönder någonting vitalt för bilen. För då blir man ståendes och bärgare och allt sånt. Och det är inte så roligt. Nej, det vill vi inte. Och det andra jag hade gjort, det är däck och fälgar. Förklara gärna hur du tänker där. När det gäller fälgarna så är de... Jättesnygga, men... De är jättesnygga, men de är aluminium. Och även om de här är väldigt kraftiga och de har en extra ring, så om man slår i en sten med aluminium så om man gör det hårt, då slår man sönder fälgen snarare än att den blir bucklig. Plåtfälgar kan man rikta i nödfall snarare än aluminium. Det andra jag hade gjort, det är gå ner i storlek på fälgen. För att just nu sitter 18 tums på den. Det finns rätt mycket rum mellan fälgen och bromsoket. Och det gör att man kan gå ner i storlek på fälgen, samtidigt så kan man behålla diametern på däcket genom att gå upp i en högre profil. När man går upp i en högre profil då hamnar ju däcket här. Då har man möjlighet att släppa ur mer luft som vi gjorde på jeeparna. Och då framförallt på alla tvättbrädevägarna så kan man köra med mycket lågt däcktryck så det inte skakar sönder bilen. Och det vill vi ju inte att det ska göra. Nej. Och har man den här profilen så kan man inte släppa ut så mycket luft ur däcken. Då blir det betydligt mer skak i bilen och så vidare. Så plåtfälgar, mindre fälgar. Ja. Och andra däck då blir det. Och andra däck. Däremot, mönstret på de här däcken är helt okej. Jag hade behållit ett AT-däck. Jag hade inte gått till ett mud terrain, MT-däck. Detta är BF Goodrich All Terrains. Jag kör samma på min bil. Det enda är att jag kör med väldigt hög profil. Och det tyckte du att det skulle vi också ha. En hög profil var bättre. Hög profil. För att om man tittar på den vita bilen som vi körde. Den har 85 profil på däcken. Och de fälgarna det fungerar väldigt bra på den bilen. Ja, det kan jag intyga att den var skön att köra med. När man kör på ett ställe som Island. Nu hade jag inte kört med så grova däck. Men då kan jag sänka däcktrycket på det däcket mer än vad jag kan på det däcket. Okej. Och då får jag mycket, mycket mer behaglig gång på, när man är ute på de dåliga vägarna. Om man tittar under bilen så finns det vissa ställen som man behöver tänka på under bilen och skydda. På den här bilen så hade jag satt en plåt som sitter fram och under motorn. För att oljetråget på denna bilen är aluminium. Så att slår man i det så blir det inte buckligt utan det spricker. Okej, det vill vi inte. Och en plåt här framifrån till tvärbalken där hade gjort jättemycket för att hålla damm och skit ute från motorrummet. Men även skydda motorn från om man skulle slå i någonting. Här under så är det ingenting som jag hade oroat mig om. Nej. Bakaxeln, om man tittar här in så sitter en liten cylinder där på drivaxeln. Den hade jag satt ett skydd för. Den sitter ganska olämpligt där för en fyrhjulsdriven bil. För att det är lägsta punkten. Slår man i den så då går den sönder. Den hade jag satt ett skydd för någon form av plåt. Men för övrigt så är allting uppe och högt. Så att det steget som kanske kan vara problem, insteget i dörren. Yes. Sen är det ju ganska långt överhäng. Japp. Och det är nog det största problemet som bilen kommer ha.
Och när man tittar under bilen så slutar ramen här. Så att detta är en påbyggnad på ramen. Okej. Ja. Det är egentligen inget problem, men det är bara man behöver veta lite grann om hur bilen är byggd för att vad man ska göra. Så att om man tittar under bilen här så ser man påbyggnaden här, hur de har förlängt ramen med den här påbyggnaden här. Den här är ju ganska robust. Så att, men det är möjligt att man ska prata med tillverkaren just om det här. För att det man kan göra är att sätta en hasplåt här och sen en roller här bak. Just för när man råkar slå i där bak så att man inte river av bakkofångaren. Det är möjligt att man vill sätta någonting över tanken där. Jag vet inte om jag hade gjort det. Jag hade funderat på att gå upp lite grann på diametern på däcken, inte allt för mycket. Och eftersom ni kommer köra mycket på dåliga vägar och vill köra med lågt däcktryck så hade jag se om jag kunde gå lite bredare på däcken också. För övrigt så tror jag denna är helt redo för fantastiska utflykter. Ja, men du, det ska bli så roligt. Erik, vi tänkte också höra lite grann om det här med att köra i terräng, för det har vi ju fått frågetecken om. När får man, vad får man, vad gäller där? Vad säger lagen? Lagen säger att man får inte lov att köra i terrängen. Det finns terrängkörningslagen och det finns terrängkörningsförordningen. Terrängkörningslagen kom 1975 och den säger att man inte får lov att köra i terrängen alls förutom jordbruk och skogsbruk. Sen kom man på att den var lite för snäv och 1978 kom terrängkörningsförordningen som luckrar upp denna lite grann. Det andra som terrängkörningslagen säger är att man får lov att köra på snö om det inte skadar marken under. Och den gäller alla motorfordon. Så att en elcykel till exempel går under terrängkörningslagen medan en vanlig cykel går under allemansrätten. Okej. Sen 1978 så kom man på det att det kanske var lite för snävt. Och det visar ju också att det tog bara 3 år att driva igenom den. Och då sa man det, då får man köra till exempel till projektering för nya vägar så får man lov att köra i terrängen. Räddningstjänsten får lov att köra i terrängen. Ja, men det känns ju ändå tryggt. Och sen har det varit lite tolkningsfrågor och så. Men i grund och botten så får man lov att köra på allmän väg. Man får lov att köra på privat väg. Och på vägar i skogen som är avsedda för motorfordon. Man får inte lov att köra hur som helst. Man får inte lov att köra ut på egen mark bara för att man känner för det. Utan om man ska göra det i skogs- eller jordbruk så måste man ha en anledning att man kör med bilen i skogen eller på markerna. Likaså så traktorspår får man inte lov att köra. Bara för att en traktor har kört det innebär det inte det att det är en väg som är till för motorfordon. Nej. Utan det kan vara bara att bonden kör ut på åkern och där kör han med traktorn för att det är där han kommer åt. Det innebär inte att man får lov att köra där med sin bil. Nej. Skogsbilsvägar är vägar av sämre kvalitet som vi har här till exempel. De här vägarna är allihopa skogsbilsvägar som jag har kört på idag. De kom till faktiskt innan jag startade offroad-skolan så fanns de här vägarna på fastigheten för att jag skulle kunna skota från skogen och köra lite maskiner ut och så vidare. Dessutom så har vi kor som går på beter och måste man kunna utfodra korna och så vidare. Så det är vägar som fanns för skötsel av fastigheten som vi kör på. Sen kan man få tillstånd av Länsstyrelsen för olika aktiviteter när det gäller terrängkörning. Så att Länsstyrelsen kan ge ut tillstånd om man ska ha ett event eller så. Då kan man söka hos Länsstyrelsen och få tillstånd för terrängkörning på det sättet.
Men grundregeln är att i Sverige får man inte lov att köra i terrängen. Nej. Och det gäller alla motoriserade fordon, inklusive skotrar, elcyklar, vad heter de, såna här kickers och så vidare. Ända upp till, som vi har kört idag, jeepar och så vidare, fyrhjulingar. Alla sådana fordon faller under terrängkörningslagar. När det gäller snöskoter till exempel, så är det ju så att de kör på snötäckt mark. Och då får man lov att köra i terrängen så länge man inte skadar marken som är under. Så det är det. Och sen om man undrar mer om det här så finns det en jättebra pdf på Naturvårdsverkets hemsida som man kan ladda ner och läsa. Och där står precis vad man får och inte får lov att göra. Nej, så att man får helt enkelt kolla med markägaren då också om det är någonting du ska göra. Om det är så att, ja. Och dessutom så ska man ut och köra på privat mark, så hör det väl till generell hövlighet att man tar kontakt med markägaren och frågar, får man lov att köra här? Vill han ha betalt för att man campar på hans mark eller någonting sånt? Jag tycker det är, för att när man åker ut och vill frikampa så är det ju någon som äger marken, och om man då tillhandahåller mark för fricamping så är det väl rätt att ägaren av marken får någonting i betalning för det. Där har vi ju en jättebra grej som har kommit, och det är ju den här Eremit-appen. Ja. Där faktiskt folk som har mark kan lägga ut och man betalar för att man ska få stå där. Men att man ändå då kan boka det här så att man vet om att man har en plats och att man är ensam där. Ja, precis. Så att den ger vi ju, den är kanonbra, Eremit-appen. Så att det enda man ska vara säker på, det är att det faktiskt är markägaren som har lagt ut det och så vidare. Det finns andra appar och så som inte är markägarna som lägger ut det. Det är bara folk som lägger ut ställen de har hittat och så. Park4Night kan man säga exempelvis. Där kan du faktiskt lägga ut en plats själv. Och där kan man inte vara helt säker på att det som står där är sant. Det får man ju ta reda på när man väl kommer dit. Och det kan vara så att det inte är helt lagligt att köra ut till den platsen de har lagt. Så att det är ju lite olika typer av appar såklart. Det är det. Det som vi har gjort här är att vi kör på skogsbilsvägar. Sedan har jag ett tillstånd för att hålla utbildning i terrängen. Så att mitt tillstånd är för utbildning i terrängkörning här. Men i och med att vi kör på skogsbilsvägar så klassas det inte som en motorbana som det annars hade gjort om man bygger en sån här anläggning. Och det är det som offroad-skolan går ut på. Det är just det att man ska lära sig köra i naturlig terräng på det som man får lov att köra i Sverige. Så att skogsvägar får du lov att köra i? Du får lov att köra på skogsvägar. De kallas inte för skogsvägar utan de kallas för skogsbilsvägar. Och det är då vägar som är till för motorfordon i skogen. Och det är oftast markägaren som bestämmer vad som är skogsbilsväg och vad som inte är en skogsbilsväg. För som vi såg innan så såg det ut som det gick vägar, men det är där skotaren har kört. Och det är inte skogsbilsvägar, utan när skotaren har kört där så har han kört i terrängen i skogsarbetesyfte. Så skotaren, han får lov att köra där, men vi får inte lov att köra där med jeeparna. Nej, okej. Men hur funkar det att köra på en grusväg till exempel? Ja, grusvägar finns det olika kategorier av grusvägar. Det finns de som ägs av staten. Och det finns en otrolig massa grusvägar i Sverige. Det finns faktiskt mer grusvägar än vad det finns asfaltvägar i Sverige. Oj. Ja. Jag har för mig att det är så. Det kan ha ändrats sen jag kollade upp det. Sedan så finns det allmänna grusvägar som ägs av vägföreningar. Ja. Till exempel vägen här som ni körde in för att komma till mitt är en vägförening som har. Men vägföreningen får då statligt stöd och kommunalt stöd för att underhålla vägen. Okay. Och de är öppna för alla. Men att skada vägen klassificeras mer som att man sprätter eller kör upp. Men om man skulle köra i en vattenpöl och det skulle stänka,
så klassificeras det som en skada. Det klassificeras inte som en skada. Det skadar ju inte vägen, för vägen är ju till att köra för. Ja, men tusen tack. Du har klargjort en hel del frågetecken i våra huvuden. Ja, jättebra. Mycket information för er också att bita i. Ja, Erik, vi vill säga tack. Ja. Det har varit så jäkla roligt. Det har varit roligt att ha er här också. Och det är inte sista gången vi är här. Vi kommer att komma tillbaka till våren och snacka vatten. Eftersom vi kanske åker i vattendrag på Island. Ja, och det är viktigt både veta hur man ska göra och hur man ska förbereda bilen. Sen kommer vi också titta lite mer på teknik så att ni vet om det händer någonting, hur ni ska hantera det. Och öva lite mer på det som ni har lärt er nu. Japp, men nu är det system overload. Ja. jag kan inte ta in en enda grej till, känner jag. Så att nu skjuter vi det på framtiden och så smälter vi detta helt enkelt. Ja. Tusen tack, Erik. Ja, tack själv. Ja, och som sagt, vi har haft en helt fantastisk helg här på Offroad-skolan. Så är ni intresserade av att göra något sånt här spektakel ute i terrängen med Erik, så gå in på hans sida offroadskolan.se och kika in hans priser och olika paketerbjudanden. Japp, vi säger ingenting om det än för vi har inte fått fakturan än. Men vi har ju varit här i en hel helg och vi har lärt oss massor. Oh ja, massa ovärderlig och jätteroliga grejer. Och haft så jäkla kul. Bästa helgen. Ja, verkligen. Det här kan vi rekommendera. Nu ska vi tina upp för att vi är frusna. Vi har varit ute väldigt mycket och det är kallt. Så att med det så säger vi tack så länge. Sköt om er så ses vi i nästa film. Hejdå!